Nästa. Titta på ekvationen 5x plus 4z är lika med 100. Bestäm x om du vet att z är lika med 10. Vi börjar med den. A. Så har vi 5x. Och där 4z är ju 10. Så om den säger ingenting emellan, det måste vara multiplikation. Så 4 stycken z betyder den. Så 4 gånger z eller 4 gånger 10 är lika med 100. Subtraherar vi båda led med 40. Därför att 4 multiplicerar med 10 är 40. Så att den här blir 0. Så är 5x är lika med 60. Och då har vi genom 5 där båda led. Så har vi x är lika med 12. B. Z är negativ 50. Så har vi 5x. Adderar med 4 multiplicerar med negativ 50 är lika med 100. Så har vi 5x subtraherar med 200 denna gången är lika med 100. Adderar vi båda led med 200. Så har vi 5x är lika med 300. Dividerar vi båda led med 5. Så har vi x är lika med, vad blir det? 60.